Låt oss snacka om den krigen som vi alla har hört om. Andra världskrig. 9 april 1940. Norge blev tatt otroligt raskt. Jag tör påstå att tyskarna var ganska smart. För när tyskarna kom in, sånt som i Oslo, så kommer tyskarna in Karl Johan med korps och med tåg. Och är det en ting vi norrmän älskar, så är det ju korps och tåg. Du ser ju bilder från Karl Johan. Folk står ju längs gatan liksom här. Här kommer guttemusiken, hej! Hej, hej, hej! Just alla säger hej. Nå, må vi vara höfliga så säger vi hej på likt. En, två, tre. Hej, hej! Men vi hade ju mält oss neutral. Vi hade sagt att vi inte ville vara med. Och det är också en av grunderna till att vi blev tagit så pass på sängen. Vad var det politikerna tänkte på den tiden? Alltså, visst du ser på Norge, vi visste att det bryggade till krig ute i Europa. Norge, kystlinje till hela Nordatlanten. Vi hade järnmalm som kom ut från Narvik som var brukt i all krigsindustri. Vi hade gräns uppover mot Sovjet. Och så tänkte vi att vi inte var intressant i en världskrig. Alltså vi uppförde oss som damer som står i en pub med den dypa utringen, puppa, rumpa. Liksom. Det är ingen som syns jag är dejlig. Det är ingen som vill ha mig. Åh, Gud. Hej. Ser du något du har lyst på? Det blir ett lite rart ögonblick mellan oss. Man kan... Det är så har varit med på värre. Ja. Ja. Sverige hade också mält sig neutral. De fick ju vara i fred, men jag fant ut när jag läste om detta att i löpet av andra världskriget så blev det företatt genom Sverige 2,1 miljon tyske soldatreiser. 2,1 miljon tyske soldatreiser genom ett neutralt land. Efter krigen så bytte ju svenskarna undskylla sig. Sa sådana ting som de säger ju att de var sjukplejare. 2,1 miljon sjukplejare. No offense, alltså, men hur svensk går det att bli? Stod gränsvakta på gränsen i det kom en tysk bataljon lite liksom. Guten Tag. Vi är från the German Nurse Academy. Vi är going out Norvegen med plaster. Stoppa lite. Jag har någon frågor från den kungliga svenska tullkontrollen. Fråga nummer ett är: varför har ni så stora ögon? That is because I can see kolbrand better. Ja, men om det är så att ni är sjukplejare, varför har ni tanks då? Varför har ni tanks med kanun på? Varför är det på detta viset? That is not a tank. That is very secure ambulance. And the thing you think is a canoe is actually a very big needle that shoots giant loads of antibiotic and everyone gets well. Yeah. Men vad bra då. Jättebra svart. Åka på. Rädda Norrbagen, död eller levande. Men det är ju lite rart att tänka på när du ser vad norska regeringen tänkte på. Du kommer se på andra länder i Europa. Vi ska ju lärt av dig. Se på ett land som Hellas. Så från tidernas morgon. Alltså, det har varit så mycket kriga och invasioner. Ett av de mest kända sångerna från Hellas i krigshistorien är där Xerxes kom i flera hundratusenvisa soldater för att ta Hellas och Sparta. Då var det 300 män som hållt det tillbaka i ukesvis. Och det var gutta som stod med bara överkropp. Så här, this is Sparta! Vad gjorde vi här i Norge när vi blev invaderat? 1940, står det någon uppe i Tröndelag liksom? Här är Steinkjær. Ja. Nej, tack då. Jag ska informera om i alla fall. Jag bara kom in. Han som gömmer sig bak husväggen där är ordförare.
När Mossas bevägas, när vuxen säger att jag aldrig visst ord. Och det har gjort fantastisk insats. Och detta var ju gutta och jante på 18, 19, 20 år. Satsa livet för att vi ska kunna ha det så bra som vi har det idag. Och det mest kända, det är Oslo-gängen liksom. Och det var Max och Chakan och Nazislega. Ja, det var det jag mer utkände av Oslo-gängen. Men jag måste säga, jag är väldigt glad för att tyskarna kom i 1940 och inte nu i 2015. Alltså, jag ser med gru på vad Oslo-gäng var det klart att skrapa samman idag. Alltså, precis, det hade inte varit någon Max och Chakan då. Då hade det varit Maximilian! Och Preben André! Mosas gutt, hej! Mosas gutt, ha! Mosas gutt, hej och ha! Okej, okay. Har alla med sig motståndspannebånd? Bra. Det ligger ett skip i Oslo havn. Ska vi gå och blåsen? Då har jag ett förslag. Jag föreslår att vi tar några pilatesbånd från mor, så binder vi samma manskap och så tar vi båten själv och brukar den som russebåt. Alltså, då må jag säga att jag hoppas heller att de andra gängarna i Oslo tror till. Så håller jag det på östkanten. Alfabetgängarna, det kallar jag. Se för mig tyskarna när de kommer in i Rådhusgaja. Gå mot Oslo öst och plötsligt möter de Razul och gängen. Så står det liksom... Och var är det, tänkte du? Nej, den är du... Är du tysk? Måste ifrån dig, kamrat. Jag har BMW. Kom in. Du är kanske lika långt.